Ja, det kallas ju det viktigaste internationella klimatmötet sedan Parisavtalet slöts för 3 år sedan, nämligen det som pågår i Katowice i Polen. Och Elisabeth Fröå, god morgon. Kan inte du påminna oss vad som hände i Paris där för 3 år sedan? Vad bestämde man? Ja, det var ju faktiskt fantastiskt det här miljömötet i Paris. Det var plötsligt så har hela världen enats om att göra något åt klimatförändringarna. Och det var ju liksom forna fiender kramade varandra, drack champagne. Det var en helt fantastisk stämning. Mm. Man hade ju enats då om att faktiskt göra någonting åt det här problemet. Och klubbat det. Vems förtjänst var det då? Var det alla tillsammans som gjorde att det blev så framgångsrikt? Ja, det var ju mycket att Kina och USA hoppade på tåget, de stora utsläpparna. Och också ett fantastiskt ordförandeskap av Frankrike faktiskt den gången som drev där väldigt bra. Men vad har då hänt sedan dess? Ja, tyvärr så har det ju inte gått så bra. Det går ju åt helt fel håll, gör det. Nu hålls klimatmötet i Polen, stora utsläppslandet av kol, kanske nästan lite symboliskt. Här ser vi hur utsläppen har utvecklats. Här ser vi 2015 och sen har det ju då... Det planade ut lite här, men nu har det ju fortsatt att öka. Senast igår så kom det en ny rapport som säger att det är nya rekordnivåer i år för koldioxid. Och det här är ju vad som skulle hända om vi fortsätter på dagens utsläppsnivåer. Men det vi skulle behöva göra är ju faktiskt att vända utsläppen redan här, 2020, om 2 år. Så måste det dippa ner så här jättedrastiskt. För det är ju hit vi vill komma, 1,5 grader enligt Parisavtalet, eller då max 2 grader. Och det är inte alla överens om? Nej. Och även om alla länder gör vad de ska enligt Parisavtalet så skulle vi hamna här uppe. Det är för mycket. Oj. Så att det måste ju till mer. Mm. Och det är ju en av dimensionerna då som hanteras under Katowice här, att man måste skruva ytterligare. Ja, dels så måste man ju då fylla lite mer konkret innehåll i det här ganska fluffiga Parisavtalet. Man måste ha gemensamma regler och liksom styra upp det här lite grann. Men sen måste man ju också komma överens om hur man ska gå vidare. För att redan om 2 år så måste ju länderna komma in med nya löften och mer saker de ska göra för att det ska bli hända någonting. Att det hålls just i Katowice, Elisabeth, vad kan man säga om det? Ett gammalt koldistrikt? Ja, många kan ju tycka att det är lite symboliskt för läget i klimatförhandlingarna just nu, att det är just Polen som håller det här. Nästa år skulle det bli Brasilien, men nu hoppar ju de av. Därför är nya presidenten... ja, vi ska vara glada att Brasilien är kvar i avtalet överhuvudtaget. Mm. Mm. Du, ska vi kika? Det dök upp en liten lista där. Ja, nu försvann den igen. Ja, för det första gäller det att hålla ihop den här koalitionen. Trump har ju sagt att USA ska hoppa av och det är en av de största utsläpparna. Så det är ju ett stort slag mot klimatarbetet. Och sen måste man ju då ha gemensamma regler så att man kan mäta. Om alla mäter olika, hur ska man då kunna jämföra frivilliga åtaganden om länderna faktiskt gör vad de kan? För det har vi inte haft. Nej, det alltså. Finns inte idag. Hur långt idag? Är vi från det då? Jättelångt. Ja, det finns ju inte. Idag är det bara länderna lämnat in egna målsättningar helt enkelt, lite olika utifrån sina förutsättningar. Och sen måste man ju få fart på det här med klimatfinansiering, så att de rika länderna hjälper de fattiga att både stoppa sina utsläpp och att hantera klimatförändringarna. Var inte det ett löfte under Parisavtalet? Att de rika var 100 miljarder eller något sånt där till de fattiga? 100 miljarder om året har den rika världen lånat den fattiga. Och de där pengarna kommer ju inte in. Jag tror att det är 10 miljarder eller något sånt där som droppar in varje år. Så att de fattiga länderna börjar ju liksom tappa tron på att de rika gör vad de lovar. Men det känns ju som att för att vi ska kunna göra det här överhuvudtaget, Elisabeth, så är ju punkt nummer 1 enormt viktigt. Ja, den är enormt viktig. Och det är ju många länder, Sverige bland annat, som fortsätter att pusha på. Och än så länge har vi ju ändå faktiskt det här enorma internationella samarbetet. Det är 25 000 människor nu samlade i Polen. Så att även om det är stora problem så tuggar ju ändå den här klimatmaskinen på. Och det ska vi vara glada för. Det här känns ju oerhört nedlyftande. Ja, för det som står på spel nu, det är ju att vi är ju faktiskt på väg mot en klimatförändring på över 3 grader, kanske upp emot 5 enligt FN. Och det, forskarna menar ju att det kan ju få konsekvenser som vi inte kan förutsäga, att klimatet liksom skenar iväg på ett sätt som vi inte kan kontrollera. Ja, de värsta teorierna, hur lyder de? Ja, de lyder ju att havsnivåerna stiger med flera meter, alltså det är planetens överlevnad som det handlar om just nu. Men finns det någon möjlighet till att lyckas med någonting då i Katowice?
Ja, det är klart att det gör. Alltså, det finns ju föredömen, det finns goda initiativ. Det finns många företag, städer, regioner som också jobbar med klimatarbetet. Man hoppas mycket på ny teknik som ska så att säga, göra det här arbetet lättare. Så att, visst, det finns hopp, men det skulle behövas en helt annan energi i det här samarbetet. Mm. Du ska dit, va? Jag ska dit, ja. Och rapportera därifrån. Mm. Ja, vi hoppas vi får något positivt. Ja, jag hoppas kanske inte lika mycket jubel som efter Paris, men i alla fall något framsteg vore trevligt att komma hem. Mycket bra att vi är på plats. Du är välkommen då. Bevaka det här klimatmötet. Tusen tack, Elisabeth.